Hej vänner, välkomna tillbaka. Välkomna tillbaka till, eller välkomna till, ska jag kanske säga, någon sorts baksmälledag efter den här energihelgen som vi haft. Det är min känsla av att detta är vad kollektivet upplever idag. En form av baksmälla efter den oerhört intensiva energihelg som startade med drottningens officiella frånfälle. Fortsatte med 9-9-portalen på fredagen och fullmånen på lördagen och 11 september på söndagen. Och sen så drog det vidare in över måndagen och sen så idag är vi då på tisdagen och har energibaksmälla. Det kan tas uttryck på massor med olika sätt. Allmänt, ja, baksmällekänsla. Att man känner sig inte bra. Man är supertrött och kroppen känns ur fas. Och man har inte lust och man orkar inte och man vill inte. Och man vill bara sova och vill bara att det ska vara dagen efter så att man mår bra igen. Lite den känslan. Det har vi i kollektivet nu. Och ett par andra saker som är väldigt närvarande i den kollektiva upplevelsen. Och som har, det är ju som allting nu, det har varit närvarande länge, men det går upp och ner vad som får mest fokus, vad som märks tydligast. Och ett par av de saker som kommer upp nu är dels att vi processar väldigt mycket energier som har att göra med pengar. Eller rättare sagt brist på pengar. Det har vi mycket av. Och brist på ekonomiskt stöd i livet, den känslan, rent metafysiskt, så känner man ofta den i nedre delen av ryggen. Ländryggen och ryggslutet. Där fastnar den typen av energier lätt. Och när vi nu processar den typen av energier, upplevelser kring ekonomisk brist, kring brist på pengar, kring brist på ekonomiskt stöd, kring rädslor kring ekonomi och avsaknad av pengar, så är det lätt hänt och otroligt att man upplever ryggproblem i nedre delen av ryggen. Det är det ena. Det andra som också är i fokus just nu och som har kommit och gått egentligen hela sommaren, men som har fått ett nytt uppsving till allas förtjusning, eller inte, snarare inte, det är matsmältningssystemet. Och det är ju lite kopplat till baksmällekänslan också. Att det är många som, eller jag ska säga så här, vi som kollektiv processar mycket energier kopplade till, nej, så ska jag inte heller säga, vi tar om det igen. Alla de energier som vi får in och har fått in nu, inte minst det här paketet vi fick nu i helgen, det gör att vi släpper energiblockeringar och att vi höjer våra frekvenser. Och ju mer vi höjer våra frekvenser, desto mer är vi i linje med själen och vårt högre jag. Det som är vårt egentliga jag, ljusvarelsen. Och desto mer förpassar vi ego till baksätet. Ju mer vi läker oss själva, desto mer stiger våra frekvenser, desto mer hamnar ego till baksätet. Och när det sker, så händer saker i solar plexus. Därför solar plexus är kopplat till egot. Det är inte så att det är egot, utan solar plexus handlar om självkänsla och självbild och självförtroende och den egna suveräniteten och allt det. Men det är, när man inte är i riktig balans, så kan man säga att egot gärna härjar i solar plexus. För det är där den hittar alla de här. Jag är bra och jag är duktig och du är dum och du är dålig. Alltså det är solar plexus, olika sidor av solar plexus myntet, energichakrat. Så när vi tar fram vår egentliga kraft, vår organiska medfödda suveränitet och kopplingen till vårt högre jag, då hamnar egot längre och längre ut i periferin, vilket är precis som det ska vara. Men vad det innebär är att det blir omorganisationer i solar plexus. Att energiblockeringar som egot har kontrollerat och upprätthållit och hållit vid liv på olika sätt, helt plötsligt så kan de lossna.
och komma upp och få processas och kunna läkas ut. Och eftersom solar plexus då sitter i egentligen magtrakten, alltså magsäckstrakten, men strålar ut och det är ett större område, så det påverkar hela matsmältningssystemet. Så när vi gör det här energiarbetet då kopplat till egot och själen och solar plexus och självbilden och suveräniteten och frekvenshöjningar och allt det som vi sysslar med, så påverkar det matsmältningssystemet. Det påverkar aptiten, det påverkar hunger, det påverkar mättnad, det påverkar välmående känslor eller avsaknad av det, illamående och tarmrörelser och förstoppningar och diarréer och lösa magar och upplösta magar och vad vi vill äta och hur mycket vi vill äta åt gången och när vi vill äta det och under vilka andra omständigheter vi vill äta det. Allt det är förknippat med solar plexus, med egots steg bort från att kontrollera eller ha inflytande över solar plexus. Så det hänger ihop, allt det här naturligtvis hänger det ihop. Och när vi då gör framstegen i vår frekvenshöjning och i uppstigningen, och ju mer vi renar oss från egots inflytande, så öppnar vi upp mer och mer för solar plexus egentliga varande och funktionalitet och energibalans. Och det innebär också att vi har potentiellt kontinuerlig påverkan på magsystemet, magtarmsystemet under hela uppstigningen, vilket många av oss känner av också. Men just nu, sen några veckor tillbaka och några veckor framåt, med variation för förändringar för individuella skillnader, så är vi inne i en väldigt stark läkningsperiod som handlar om magtarmsystemet, som handlar om solar plexus, som handlar om våra frekvenshöjningar och förpassandet av ego till baksätet, inkluderande egodöd också. Det är ett tema som vi går igenom nu. Och därmed också så finns det utrymme för ett stort läkningsarbete för mag-tarmsystemet, hela matsmältningskanalen. Och läkningsarbete vet vi att det är, slutprodukten är jättefin, men vill man hemskt gärna ha. Processen under tiden är sällan sådär kul att genomleva, men det är så det arbetet ser ut. Så där är vi med det. Så brist på pengar, processant och den typen av energier och allting som handlar om matsmältningssystemet och egot och självkänsla, kontroll och så vidare. Där befinner vi oss, och så är det då en trött bakisdag idag. Så att mån är inte så där jättefjosan just nu, så är det helt begripligt. Och då får man coacha sig själv och påminna sig själv om att det blir bättre. Att allting är en process och att allting är övergående och att ingenting är beständigt, utan det enda som är konstant är förändringen. Och att det förmodligen känns bättre imorgon, kanske redan ikväll. Så får man vara snäll mot sig själv. Det var det. Jag skulle också vilja passa på att ta det här tillfället till att rekommendera de av er som ännu inte för egen maskin har satt er in i de stora stråken av sanningar i världen. De stora penseldragen, jag pratar inte nu om liksom små detaljer, utan de stora, mest dominanta och tongivande och viktigaste manipulationsdelarna och lögnerna och ja, den mörka agendans huvudnarrativ. De av er som ännu inte har tagit lite tid att faktiskt på egen hand grotta ner er till en viss gräns i det. Återigen, det här handlar inte om detaljer och att veta allt om allt, utan det här handlar om att själv skapa sig en bild av stora drag, vad det handlar om. Så uppmanar jag er innerligt och entusiastiskt att göra det nu.
Och jag vet att det för många är ett hinder att den informationen i stort sett uteslutande finns på engelska. Och att det kan göra att en del inte alls har möjlighet att ta det till sig, medan det för andra innebär att det är mycket, mycket större arbete att göra det, att det är en större ansträngning. Jag uppmuntrar er att ändå försöka. Att ändå i alla fall titta på videorna och ta in bilderna, även om det kanske bara är 20% av informationen som fastnar, så är det ändå en Där är ändå information som fastnar, och där är också en tillvänjningsprocess, och en energimässig informationsöverföring som går utanpå språkförståelsen. Så jag vill uppmuntra er att göra det av flera anledningar. Dels för att vara bättre förberedda för det som komma skall och som hela tiden kommer närmare, det vill säga att sanningarna kommer ut. Dels att vara bättre eller mer införstådda med vad det egentligen är som har pågått och till viss del fortfarande pågår i vår värld, när andra människor börjar efterfråga den informationen. Och dels för att där slocknar min lampa, såg ni det? Men det är ljust nog ändå, va? Det tror jag det. Det var ju ett intressant tillfälle när vi pratade om den mörka agendan. Men i alla fall, jag ska sänka den nu, så ett ögonblick. Så, i brist på artificiellt ljus så får vi ha in solen lite mer i alla fall. Det går nog bra ändå. Dels därför att den kunskapen, eller att vara medveten mer om vad det faktiskt är som har pågått, vad den mörka strukturen egentligen har sysslat med, gör att man bättre förstår det som kommer att hända och som redan händer. Att man får en bättre förståelse för de olika skeendena och varför det blir som det blir och hur saker och ting hänger ihop. Och det kommer att kännas som en trygghet, och det kommer att göra resten av den här upplevelsen lättare. På YouTube finns numera inte mycket av den typen av video, för de har ju åkt i censuren de senaste åren. Det fanns en tid när de fanns här på YouTube, men det gör de inte längre, mer än undantagsvis. De mindre videor som inte fått så mycket uppmärksamhet kan fortfarande finnas kvar. Men de stora får man gå till BitChute eller Rumble eller liknande. Och jag har listat här nere i textfältet nedanför videon. Så har jag lagt in, och de kommer att få ligga kvar, fem stycken videor som jag betraktar som de allra mest grundläggande. Och det är Fall Cabal-serien, både den första omgången med... Nu lyser baske mig lampan igen. Ska vi ha upp den igen? Det här är ju roligt. Jag släckte inte den. Jag bara sänkte den så att inte den skulle... Jag hissar upp den igen, vänta. Jag har en sån där stor fotograflampa, en sån fyrkantig som man sätter ett vitt skydd på för att få ett jämnt ljus. En sån har jag här framför mig, precis bakom datorn har jag den. Och den slocknade, och så sänkte jag den för att inte den skulle ta solljuset. Så jag kom i skugga, och sen så tändes den igen. Det är spännande tider. Betyder det att ljuset har stegrat? Gör det nog. Ljuset har stegrat, det behöver vi inte diskutera. Men i alla fall, det är den första videoserien, Fall Cabal, och sen The Fall of the Cabal. Och sen så är det uppföljaren. Den första är på 10 video om ungefär 20 minuter, 20-30 minuter. Och den andra är, vad är de uppe i nu? 24 videor tror jag. Så vi pratar ju mycket tid här, och man kan med fördel se en eller ett par om dagen, så att man sätter sig och tittar liksom 3-4 timmar i sträck, för då kommer man nog inte att kunna ta in så mycket ändå. Men att ta en eller ett par om dagen och
ta in det materialet. Och sen så är det en som heter från John F. Kennedy till 9/11, som också är lång men också väldigt bra, som handlar om, ja, mer fokus på djupa statens arbete. Och sen så är det en liten kortare video om Q och planen att rädda världen. Och sen så är det en till som jag inte kommer ihåg vilken det var, men jag tyckte den var värd att ta med. Jo, naturligtvis. Out of Shadows, som har fokus på Hollywood. Och den, hela det narrativet. Och jag ser de här som väldigt, väldigt informativa och väldigt väl, alltså väldigt sevärda. Det betyder inte att jag tror att 100% av allt det som förmedlas i dem är till 100% sant. För det tror jag inte. Men jag är ändå av den uppfattningen att i en värld av lögner och manipulation och kulisser och ja, bedrägerier och allt vad det är, så är detta i nuläget det mest sanningsenliga helhetsgrepp som finns att tillgå vad gäller sanningen. Så, som enhet och som sammanhållna videor, liksom, där någon har gjort det lätt för oss genom att ha gjort grovarbetet, så skulle jag säga att detta är generellt så nära sanningen som vi kommer liksom i, utan att själv sätta oss och göra allt jobbet och vara superinsatta, för det här är liksom ingenting man svänger ihop på en eftermiddag, utan det här är rejält grävarbete under många, många års tid. Så häng inte uppe på om det är någonting som säger, men det här kan jag överhuvudtaget inte ta in, utan tänk då att, ja, men då är kanske just denna delen inte sann. Och så kan det vara, eller så kan det vara bara ett sätt att lägga någonting på hatthyllan och inte behöva ta in det medan det känns så jobbigt. Och liksom låta det ligga där och marinera tills man är beredd att ta in det. Till man liksom och förstår och processa och integrera den kunskapen. Men det är tillräckligt sant och tillräckligt nära sanningen och tillräckligt stor del av materialet som jag bedömer och uppfattar som sant och riktigt, för att de ska vara mycket, mycket sevärda. Och som sagt, även om man inte är en fena på engelska, så är det tillräckligt mycket bildmaterial. Det skulle vara den från John F. Kennedy till 11 september som är, det är nog den svåraste. Så har ni svårt för engelskan, så kanske man ska hoppa över den. Men de andra är tillräckligt mycket visuellt material och rimligt lätt språk för att man ska kunna ha viss behållning av den då. Så jag vill verkligen varmt rekommendera. Har man sett dem kan man med fördel se dem igen. Det är mycket som har hänt både med oss och i världen sedan de här gjordes. Och sedan många av oss såg dem första gången. Så det kan finnas vinster att se det en gång till. De kommer fortsättningsvis att ligga i textfältet under videorna. Och jag har slaktat alla länkarna. Det vill säga, jag har lagt in massvis med mellanslag i respektive länk. Så vad man får göra är att man kopierar länken och så klistrar man in den i adressfönstret och sen så får man, eller ja, vad man nu gör det. Och sen får man radera alla mellanslagen så det blir en sammanhållen länk. Det ska inte vara några mellanslag i länkarna. Men detta är enda sättet att undvika att YouTube raderar dem. Så. Var det en sak till här? Nej, det var det nog inte nu. Utan nu ska jag svara på en fråga som kom i senaste liven här i chatten. Och det är Veronica Mag som skriver så här. En fråga som inte har mycket med detta att göra. Och det är helt okej, för det är där vi ställer frågor. I chatten och under senaste videon. Och då av förklarliga skäl så kommer det att vara massa skiftande ämnen, vilket är helt i sin ordning. Om någon fått utslagen mens i några månader efter trauma och inte vill äta hormoner för att få tillbaka den,
Vad kan man göra för att starta den naturligt? Och det här är, jag förstår att inte det är många som, att det liksom, det inte är en vanlig upplevelse, att det är många som har kanske upplevt just detta. Men det är ett väldigt viktigt ämne, därför att, ja, av flera anledningar. Dels för att det är många som drar sig för att fråga om den typen av, att ställa den typen av frågor, så det är jättebra att Veronica gör det, så att jag får anledning att prata om det. Dels därför att kvinnohälsa, hormoner, fertilitet, menstruation och därtillhörande besvär är ett väldigt, väldigt lågprioriterat område inom sjukvården. Och den behandling som ges är i allmänhet käpprätt åt skogen om man är intresserad av läkning och att kvinnan ska faktiskt må bra och fungera som hon är tänkt. Så där finns mycket kunskap att sprida och mycket myter att slå hål på och mycket vanor och livsmönster och livsval att granska, analysera och förändra. Därför att vi har fått lära oss helt sjuka saker om vad vi ska göra med våra kroppar och hur vi ska styra våra fertila cykler. Och till och med jag hörde, här har inte med saker, alltså det är inte, handlar inte om frågan så, men kan det vara några månader sedan jag råkade lyssna på någon sorts program när jag slog på bilradion, där en kvinnlig gynekolog klart och tydligt talade om att det finns ingen anledning att menstruera och kvinnor gör klokt i att menstruera så lite som möjligt. Så att äta hormoner konstant för att slippa mens, för vem tycker det är roligt att blöda en gång i månaden och ha ont? Det finns ju ingen anledning till det. Utan hon rekommenderade starkt att kvinnor skulle göra, alltså vidta åtgärder genom läkemedel då, för att slippa menstruera. Att slippa sina cykler, för det är inte riktigt normalt. För förr i tiden när kvinnor fick så mycket barn så hade de ju väldigt sällan mens. Och det är egentligen normala för kroppen. Och då jämställde hon det med att vara gravid mer eller mindre kontinuerligt med att påverka kroppen med syntetiska hormoner. Jag tappar hakan. Alltså där, jag vet inte ens vilken ände jag ska börja. Det är mer fel än så blir det inte. Man stör inte kroppens naturliga cykler ostraffat. Man stör inte en reproduktionscykel som är också en väldigt, för kvinnor en väldigt viktig utrensningsmekanism. Kvinnor har ett extra utrensningsverktyg utöver avföring och urin och svett och lymfsystemet som deponerar till alla de delarna. Så har kvinnor dessutom menstruation som en väldigt viktig utrensningsväg. Inte minst energimässig utrensningsväg. Och att stoppa den. Ja, man gör inte det ostraffat helt enkelt. För att man sabbar kroppens naturliga funktioner. Och det kan kännas behändigt och bra under en tid. Och sen så helt plötsligt så får man problem som inte man förstår var de kommer ifrån. Så där är väldigt mycket på detta området som sanningar som behöver komma fram och livsstilsmönster som vi behöver förändra. Hur vi ser på saker och ting, hur vi förhåller oss till det och vad som räknas som normalt och vad som räknas som väldigt praktiskt och saker som inte spelar någon roll. Så det är så mycket kring det som vi måste börja verkligen ifrågasätta och tänka till om. Men för att då återgå till själva frågan. Trauma. Nu hade det varit till stor hjälp att få veta vad det här traumat handlade om. Men eftersom det har den här effekten så kommer jag att anta att det handlar, att det på något vis berörde den kvinnliga energin, alltså den feminina energin. Upplevelsen av att vara kvinna. Relationer som är kopplade till kvinnlighet, till femininitet. Därför att för mig skriker det energiblockering om det här. Massor med trauma, det är starka energier som liksom kommer över en som en tsunami i allmänhet. Och
kan man inte processa dem i ett svep, vilket man ofta inte kan när det är tillräckligt intensivt, så kommer de att sätta sig i kroppen. Och är det då energier som, eller en upplevelse, känslor som på något vis kan relatera till den kvinnliga upplevelsen, den feminina energin, kvinnliga livet, relationer som kvinna, upplevelser som kvinna, eller på något sätt andra delar av den feminina energin, så är sannolikheten stor att det sätter sig i de feminina organen. Och då i första hand reproduktionsorgan eller bröst. I det här fallet så uppenbarligen då reproduktionsorganen. Och jag ska läsa ur min lilla fina eftertraktade bok som tydligen inte går att få tag i längre. Det är Louise Hay, Läk din kropp. Den här kom som bilaga till den större vanliga boken som heter... Ja, vad heter den? Du kan hela ditt liv heter den. Det står ju till och med där. Du kan hela ditt liv. Så får man med den här lilla, eller fick som sagt. Jag tror inte den finns längre. Men jag har länkat igen för att materialet i denna, fast på engelska, finns på en, det finns kanske på flera ställen, men det finns på en webbsida som jag också har länkat till i textfältet nedanför videon. Där jag skrivit metafysiska orsaker till fysiska symptom enligt Louise Hay. Och där finns en lista över allt som finns i denna boken. Men läser man här om menstruationsbesvär så står det kvinnoproblem, förnekande av ens kvinnlighet, skuldkänsla, rädsla, man tror att könsorganen är syndiga eller smutsiga. Det är energimässiga orsaker till att mensen uteblir. Och det kan ju lätt vara kopplat till trauma på något sätt där. Och den typen av, alltså är det energi på blockering, så att få igång det igen med syntetiska hormoner, ja det är ju lite grann som att, ja man behandlar inte ens rätt grej. Utan vad man gör där, det är så att man försöker tvinga fram någonting som inte blir naturligt, utan man tvingar in kroppen i, vilket ju är det så läkemedel, syntetiska läkemedel generellt fungerar. Att vi löser inte problemet och låter kroppen liksom fungera organiskt, utan vi tvingar in kroppen till att producera eller prestera eller åstadkomma någonting som vi vill ha. Och tror att det är likvärdigt med det naturliga organiska flödet, vilket det aldrig är. Samma sak med till exempel sömntabletter. Man sover inte, man har inte en naturlig sömn av sömntabletter. Utan den typen av så kallad sömn är mycket mer, alltså rent anatomiskt så är det mycket mer att jämföra med att vara medvetslös. De naturliga processer som sker under sömn som vi behöver för att kunna läka och processa och må bra och vara friska. De sker inte när vi är medvetslösa, de sker under organisk sömn. Så att natt efter natt, år efter år kanske, sova med sömntabletter är att förneka kroppen verklig sömn och istället bara klubba sig själv så att man på något vis skapar en framtvingad så kallad sömn utan de positiva effekterna. Mer än möjligtvis då viss återhämtning. Men samma sak då om man skulle tvinga fram en menstruation med hormoner när det är en energiblockering som är orsaken till att den uteblivit. Så det är, överhuvudtaget så rekommenderar jag inte någonsin syntetiska hormoner till kvinnor i något fall. Ärligt talat gör jag inte det. Men det är en annan video. Så första rekommendationen är att Veronica funderar igenom om hon själv kan komma på några kopplingar till det som jag just har beskrivit. Den traumatiska händelsen, är den på något vis, kan hon själv koppla det till det som jag precis läste upp här ur Louise Hays bok och som också finns på länken nedanför. Till skuld eller skam, kopplat till könsorgan, kopplat till kvinnlighet, kopplat till feminina energier, kopplat till upplevelsen, relationer som kvinna. Skam, någonting liknande. Finns det någonting sånt? Och i bästa fall
speciellt om det är nyligen som det har hänt, så kan den insikten, medvetenheten att okej, det är det handlar om, så kan det räcka för att de energierna ska kunna lossna så att man kan börja processa det och känna igenom det. Och precis som när vi processar vilka andra energier som helst. Och sen då släppa det. Och så kan det läka ut och så kommer mensen igen av sig själv. Och om det inte räcker så skulle jag rekommendera någon form av energimedicin. Och då tänker jag ju naturligtvis först och främst på Emotion Code. Som jobbar enbart med energiaspekten av energiblockeringarna. Body Code som jobbar både med energiaspekten och den fysiska aspekten. Om där är båda delar i. Men vi har också metoder som homeopati och frekvensterapi, Rosenmetoden och så vidare som man kan göra liknande saker. Det behöver vara energimedicin för att komma åt energiblockeringar. Så att man jobbar liksom på rätt frekvensnivå. Och då bör problemen lösa sig helt enkelt. När de energiblockeringarna och den energiblockeringen är borta, så kommer kroppen att läka av sig själv och sen så kommer mensen att komma igen. Fundera också ett varv, bara för säkerhets skull, på om det skedde någonting, någon förändring eller någonting i ditt fysiska liv ungefär samtidigt som detta. Det kan ju finnas fysiska komponenter också. Har det skett någon förändring? Har man gjort någonting? Har man tillfört någonting? Har man tagit bort någonting? Har man ändrat dosering på någonting? Ändrat vanor på något sätt? Livsstilsvanor av olika slag? Gått igenom någon sjukdom? Eller haft någon partner som gått igenom någon sjukdom? Alltså, den fysiska aspekten bör vi alltid ta med i beräkningarna eftersom vi är fysiska varelser. Energier kan mycket väl vara ensam orsak till sånt här och är det ofta, men vi bör inte göra det till en vana att bortse från det fysiska eftersom vi fortfarande är väldigt fysiska i vår upplevelse i världen och kommer fortsätta vara det i 5D. Femte dimensionen är fortfarande en låg dimension med låga frekvenser och mycket, mycket fysiskt. En upplevelse som är väldigt fysiskt manifesterad. Så vi ska inte låta oss liksom förföras allt för mycket av energiperspektivet. Vilket är lätt hänt om man kommer från en värld där man inte alls har vägt in energierna. Och så börjar man då inse att oj tusan, energier, ja det är ju allt. Och så blir man liksom lite grann hemmablind på allt det vanliga och säger, ja men nu måste allt vara energier. Och det är det ju ur ett perspektiv. Men ur det andra perspektivet så lever vi i energierna som är manifesterade till stor del. Så vi behöver ha båda de ögonen öppna, både det fysiska perspektivet och energiperspektivet och väga samman de effekterna när vi letar efter orsaker till upplevelser och ohälsa och saker som vi känner i våra kroppar och i vårt känsloliv. Så jag skulle se över det också, bara för att vara på den säkra sidan så inte där är någonting som behöver balanseras eller avgiftas eller på något annat sätt tas om hand. Så. Jag hoppas att detta var till hjälp för Veronica och att det är till intresse för er andra. Jag hoppas att ni är många som väljer att börja titta på de här videorna. Även om det kan kännas som att det är ett visst motstånd på grund av antingen att... varför tog jag på mig då? Jag vet inte. För att innehållet är... svårt vissa gånger. Alltså det är inte trevliga grejer som presenteras. Utan det är... Sen ska jag inte säga att det är inte gjort på ett sätt så att det är som slasherfilm eller någonting sånt. Utan det är väldigt respektfullt gjort. Men det är ändå obehagliga sanningar. Så där kan finnas ett motstånd. Och det kan finnas ett språkmotstånd. Och det kan finnas ett motstånd till att jösses vad långa de är, så mycket material. Jag kommer att sitta här ett dygn om jag ska se allt. Men som tur är behöver man inte se allt på en gång. Så jag hoppas ni är många som väljer att börja ta in det materialet. För det kommer att vara till stor gagn för er. Både för er själva och för hur ni verkar i världen. Att ha mer kött på benen. Om ni naturligtvis inte redan har gjort detta. Och sen är det också, om det då skapar ett intresse för att veta mer. Så blir det också väldigt mycket lättare att söka fler videor. För det finns många fler än dessa.
som sagt, inte på YouTube men på konkurrerande plattformar då, som till exempel BitChute och Rumble. Vet man vad man ska söka efter, och det vet man när man har sett de här videorna, då har man liksom, man har fått till sig nyckelord så man vet vad man söker på, så kommer man hitta massor med mer material om man vill fördjupa sig eller om man vill vidga perspektivet och få mer information från fler och andra källor. Så det är en bra utgångspunkt av den anledningen också. Med detta, mina vänner, så önskar jag en fortsatt trevlig tisdag. Jag hoppas att ni som mår dåligt snart mår bättre, och jag är säker på att så kommer att ske. Vi är inne i det här som jag nämnde när jag gjorde portalvideon i fredags. Och jag känner fortfarande att det är så att portalen där och allt som hände i de dagarna runt omkring var starten på en energikorridor som löper ända fram till höstdagjämningen. Så detta är det är lite grann som en vindtunnel med turbulens i, och det är det vi upplever, och det har dessutom börjat blåsa mer ut och ska göra det en vecka ungefär. Så jag ser det som relaterade händelser, att vi är verkligen i en energimässig vindtunnel där vi kastas lite fram och tillbaka och det blåser hela tiden, och att det kommer att kulminera i samband med höstdagjämningen. Så var rädda om er. Sköt om er. Kräv inte mer av era fysiska former än vad som är rimligt med tanke på vad de uträttar i uppstigningsarbete dagligen. Och inte minst nattligen, det ska jag också säga. Vi jobbar supermycket nattetid nu. Verkligt, verkligt mycket nattetid. Och det är både astralresor och det är processande av energier nattetid. Så det där med återhämtningen är det lite si och så med nu för tiden. Men jag kommer att, nästa video ska jag prata om sömn, för det är också en fråga som kom upp i chatten i söndags. Var det. Så det blir en sömnvideo i nästa video. Så vi ses igen då. Ha det så bra. Hej!